Det här kommer att handla om ett nationellt trauma. Vi hörde kraftig skottlossning, vi hörde kanoneld. Sen blev allt tyst ett antal sekunder. Sen kom ett gällt vinande ljud. Det vinande ljudet kommer från en kulspruta monterad på den så kallade likkistan. Och kanske var det just därför att den var testad på riktigt som den gamla 40-talskonstruktionen förblev aktiv ända in i 2000-talet. I början av 60-talet inträffar det som ingen trodde kunde hända. 19 svenska soldater dör och ett 40-tal såras i Kongo. Och förutom personerna som var med på plats så finns det ytterligare en deltagare. En huvudperson som är okänd för de allra flesta. Sommaren 1960 så är det oroligt i Kongo. Massakrer och övergrepp gör att premiärministern ber FN om hjälp. Säkerhetsrådet beslutar sig för att skicka ner fredsbevarande styrkor till Kongo. Konflikten kommer att kallas för Kongokrisen. Och Sverige sänder ner soldater, utrustning och fordon till Afrika. Per Karlborg är 22 år när han åker ner. I september samma år bryter helvetet ut. Det var mörkt, klockan var väl framåt 5 på morgon. Plötsligt så blev vi beskjutna rakt framifrån. En av soldaterna som gick längst fram träffades i halsen, 2 skott. Och vi förstod ganska snabbt att han var svårt sårad. Man började bygga den här M42-karosseri-pansar redan under andra världskriget. Här hemma kom den lite förenklat att kallas för KP-bilen. Och den här skickades ner tillsammans med soldaterna till Kongo. Där nere så fick den snart smeknamnet Likkistan. Den väger 6,2 ton och har en maxhastighet på 70 km i timmen. Besättningen består av 3 man och den kan ta 16 passagerare. Den är svårkörd, tung, utan servo och har mycket begränsad sikt. Smeknamnet Likkistan fick den av dess mycket speciella form. Där i parken ställs allt på sin spets. Pers kompis och kollega ligger på marken, svårt skadad med 2 hål genom halsen. Han hade oerhörda smärtor, han skrek, han jämrade sig, han ropade efter mamma. Och vi var tvungna att få honom under läkarvård. För att kunna transportera honom till FNs sjukhus så behövde ambulansen skydd. Och det blev en KP-bil som fick uppdraget. KP-bilen tillsammans med ambulansen lämnade parken när det var uppehåll i skottlossningen i stan, för det pågick andra aktioner där. Det var tyst några minuter och så plötsligt så hörde vi kraftig eld, kanoneld. Det var tyst och vi tänkte att nu har det gått snett här. Det är ju liksom bara chock och död plåt. Men ändå så får man liksom, det blir någon så här märklig respekt och lite vördnad konstigt nog. Och det är väl inte för bilen i sig, utan det är ju faktiskt för dem som satt här inne och riskera sitt liv.
Då bröts tystnaden av en väldigt speciellt ljud. Tjutande ljud. Och det är kulsprutorna på KP-bilen. Vi förstod att nu hade man kanske lyckats ta sig ur situationen. Efter ytterligare 10 minuter så fick vi radiokontakt ifrån sjukhuset. Man meddelade att KP-bilen hade varit där, lämnat av den svenska soldaten och var på väg tillbaka tillsammans med ambulansen. Det slutade lyckligt för KP-bil, för ambulans och inte minst för den svenska soldaten. Han opererades och överlevde. Det känns ju klaustrofobiskt alltså. Det här med likkistan är ju inte en så dum liknelse direkt. Det här är ju en moderniserad version. För nere i Kongo så märkte man snabbt att KP-bilen hade sina brister. Bland annat att den inte hade något tak. Kommer en granat singlande uppifrån, då har vi ingen chans. Vi körde ju väldigt mycket stadsbebyggelse. Och det där var någonting man levde med, att hela tiden bevaka uppåt så att ingenting sånt skulle hända. Så det här taket kom alltså till då för att skydda soldaterna som satt här inne. Dels mot eld och mot inkastade handgranater. Ska vi se. Det är nog det märkligaste fordon jag någonsin suttit i där. Ja, nära. Det är ett underbart ljud alltså. Grattis! Så man sitter verkligen i ett skal. Så på något enkelt och väldigt populärt historiskt sätt så tror jag nästan att jag kan förstå vad det var som gjorde att de kände sig trygga i den. Nej, så är det. Där! Sådär! Är du med? Den verkade närmast oövervinnlig. Den klarade det mesta. Det var det enda fordon FN hade där man kunde flytta en grupp soldater. Formen på bilen gjorde att den klarade av skotten. De studsade ut så att säga. Utan KP-bilen så hade den slutat väldigt illa i många fall. Men det är ju definitivt ingen lätt bil att köra det här. Absolut inte. Och det är ju en faslig ljudnivå i den här burken också. Det känns verkligen som att man sitter i en kista av plåt. Det påminner lite antingen små nere i maskinrummet på en båt ungefär. Lätt. Det mäktigaste jag har hört, alltså alla kategorier. Alltid, typ. Personligen så tyckte jag att jag klarade mig bra där nere. Jag hade inga men med mig hem, vad jag vet i alla fall. Inte kroppsliga och inte åt andra håll heller. Utan jag ser tillbaka på den här tiden ganska positivt. Jag tyckte vi uträttade någonting bra där nere. Och mycket av det vi uträttade hade vi KP-bilen att tacka för. Utan den så hade det inte blivit så bra som det ändå blev. Så att KP-bilen var oerhört positiv för oss som tjänstgjorde där nere.